Hej på er! Idag är det fredag den 11 maj och jag är hemma i Västervik. Det är nämligen så att jag är ledig från jobbet på grund av helgdag. Och gud, en hundvalp, jag dör. Alltså, en golden retrievervalp. Kan vara bland det gulliga som finns. Som sagt, igår och idag är vi lediga från mitt jobb på grund av så här helgdag. Så då åkte jag hem till Västervik igår och har... Som alltid, förlåt Veronica, bokat in mig på klipptid i sista sekunden, nästan, typ. Så klockan är nu snart 8:30 på morgonen. Jag är på väg till Krisma för att bli klippt av Veronica och, alltså min framförhållning. För det blir alltid ganska spontant att jag åker hem, att så här, men nu ska jag åka hem den här veckan. Och då skriver jag direkt till Veronica, kan jag komma och klippa mig, har du tid? Hon bara, jag löser det. Så nu är klockan snart som sagt 8:30 på morgonen och det är dags att gå och klippa sig. Jag är klippt och klar. Alltså Veronica är, jag säger det här i varenda video som jag gör när jag är hemma och jag klipper mig, men alltså Veronica är så sjukt grym. Vi är liksom, eftersom jag har klippt mig där i så många år nu. Alltså jag behöver inte ens säga längre vad jag tycker om eller vad jag vill ha, utan hon liksom, hon vet exakt, she reads my mind. Och Veronica skickade med mig några produkttester. Här är Kevin Murphys Freehold Medium Hold Styling Paste i en sån mini-version som ska vara mer lättarbetad men ändå hålla liksom strukturen av håret. Sen skickade hon även med mig några, vad säger man, silver-shampoon typ i test, för att jag var rädd att, som ni vet, sist jag klippte mig tror jag, var det sist eller var det gången innan det, jag kommer inte ens ihåg hur många gånger jag klippte mig sen jag färgade håret, så färgade jag håret och gjorde de här solblekta slingorna i håret, och jag är lite rädd att de ska övergå och bli gula. Så jag frågade henne bara, finns det en risk? Hon bara, det är klart det finns. Och så finns en risk kanske att de blir gulnande liksom. Och det vill jag inte. Så då ska jag testa att köra silvershampoo i håret för att se om man kan få den mer kall. Jag älskar ju när blont hår är kallt. Så det ska jag nu testa. Jag har aldrig testat silvershampoo innan. Uppenbarligen för att jag inte är blond. Så det ska jag försöka mig på. Hoppas att mitt hår inte blir lila. För det fanns det tydligen risk att det kan bli om man har i det för länge. Att det blir liksom så kallt så att det kan övergå i lilaktiga toner. Men det ska inte det här göra. Nu ska vi lösa det här. Så en som heter Blonde Angel Wash. Och en som heter Blonde Angel bara. De här, alltså jag älskar Kevin Murphys produkter. Det är verkligen ett hett tips om det är någon som letar efter ett hårvax. Antingen till dig själv eller till en pojke eller en kompis eller pappa eller bror. Vem som än kan tänkas behöva ett hårvax, så Kevin Murphys. Min favorit heter Rough Rider. Och det kommer i, ett sånt här, i en sån här förpackning. Men den är större, det här är liksom en sample, alltså en mini size, typ travel size storlek. Jag har dem i större storlek och den som heter Rough Rider är verkligen bäst, för den är matt också. Det är min absoluta favorithårprodukt någonsin. Kevin Murphy, Rough Rider. Kevin Murphy, I love you. Klockan är nu 15:23, hela dagen bara sprungit förbi. Jag har varit hemma en stund, eller en stund, några timmar efter att jag klippte mig. Sen så åkte mina föräldrar till stugan för att fixa lite där. Och jag valde att stanna hemma, jag kände att jag inte orkade hänga ute i stugan idag. Och nu är jag på väg hem till min bästis Karins familj. Hennes mamma och lilla syster, jag har träffat dem flera gånger här i min vlogg, eller i mina vloggar. Och jag är på väg dit nu, så jag har köpt med mig lite snacks, höll jag på att säga snacks. Jag har köpt med mig lite fika, jag har självklart köpt Pågens skifflar, alltså jag säger det, köp en sån här påse, lägg dem på en tallrik, kör med mikron några sekunder, alltså det är så gott. Det är som att äta helt nybakade bullar. Det här är de bästa, alltså det bästa fikat man kan köpa. Och sen köpte jag även Marabou Homestyle Chocolate Filled, sån här cookies. Så nu ska jag köra hem till dem och mysa lite med Yatzy också, som är deras hund. Henne har ni också träffat i en av mina vloggar tidigare, när jag var där och hälsade på och träffade henne första gången. Alltså hon är så gullig. Hon har blivit så stor nu i jämförelse med hur liten hon var när de hämtade henne. Och det är ju, ni bara, no shit Sherlock, makes no sense. Det är klart att det gör. Men det är så sjukt bara att tiden går så fort. Det känns verkligen som att hon nyss var pytteliten. Och sen är hon ju fortfarande liten nu, för att det är en liten hundras. Men jag hoppas att jag kan visa henne lite nu när vi kommer dit. Hon är så fin. Hon är så gullig. Hej skrutan. Hej baby. Ja men jaha. Tänk att vi skulle säga hej.
för all del. Hej. Hej. Alltså, hur go är hon? Vad gör hon? Vad gör du? Ja, men vart... Ska du på utflykt nu, eller? Hej. Hej. Hur hände det här? Du har ingen pli på din hund. Hopp ut. Hopp ut. Nu är det dags att fika. Jag har nu varit hemma snabbt och bytt om och jobbat även i duschen. För det där hårvaxet som jag fick från Veronica idag, hon testade det på mig idag. Men mitt hår är så här, jag har självfall tror jag det heter. Alltså att håret blir, det är inte lockigt som korkskruvar. Men det är liksom vågigt eller vad man säger. Hur ska jag förklara det? Jag tror att ni förstår vad jag menar. Att mitt hår lever i alla fall sitt egna lilla liv och det blir inte lockigt. Och det blir någonstans mellan rakt och lockigt så blir det typ vågigt. Och det är få produkter som funkar på mitt hår därför. Så att under så många år så plattade jag mitt hår varje dag. Men jag har slutat med det nu för att Veronica har varit på mig så mycket och bara, du är så fin när du låter ditt självfall vara och att du jobbar med lockarna istället. Så då har jag lyssnat på henne och jobbat med mina lockar. Eller mina vågor. Och den här funkar inte alls på mitt hår. För det är få produkter. Det finns vissa produkter som är lite för... Jag förklarar dem som. Jag vet inte alls om det här stämmer. Som jag har några frisör... Studenter eller utbildade frisörer som tittar på min kanal. Rätta mig om jag har fel. Men det känns som att vissa produkter är ganska vattenbaserade. De kommer med mig. Men det blir i alla fall så att även om mitt hår typ är... lite vågigt. Och då är jag i produkten. Och när de får vara i ett tag så blir mitt hår jättevågigt. Och jag har liksom ingen styrsel på håret. Och jag vet inte om det har att göra med mitt förarbete av håret. Alltså hur jag fönar mitt hår för att typ få det lite rakare än plattat rakt. Gud vad jag lindar in mig själv känner jag. Men jag tror att ni förstår vad jag menar. Att jag fönar mitt hår så att många av vågorna blir lite rakare än vad de skulle varit om jag lät dem själv torka. Så jag vet inte om det har med det att göra eller om det faktiskt är så att vissa produkter har mer typ någon form av vätska i sig som gör att håret blir lockigare eller vågigare trots att det är ett vax. Jag vet inte. Det är min teori i alla fall. Så det enda som funkar för mig eller som funkar bäst för mig är Kevin Murphys Rough Rider som jag nämnde tidigare. Det är den bästa, eller det bästa hårvaxet jag någonsin har testat. Och är nu på väg ner till stan och ska möta upp Fanny. Vi ska mötas upp och käka. Vi har inte riktigt bestämt vart. Men jag har en känsla av att det lutar åt att det kommer bli Pinchos. Om det finns bord. Det är fredag. Fan är det sett att det var fullbokat. Men ibland kan det ju vara så att vissa restauranger håller några bord just för personer som oss som bara dyker upp och frågar, hej, vi vill äta, kan vi äta här? Så vi får se vad som händer. Det är i alla fall planen. Sen får vi se vad som händer mer. Men jag tänkte att ni ändå har er på tråden här förhoppningsvis. Förhoppningsvis att ni fortfarande är kvar. Så tänkte jag höra med, vad vill ni se mer av i vloggarna? Vill ni ha mer prat? Vill ni att jag tar upp mer grejer? Vill ni att jag gör mer vloggar som är typ walk and talk? Eller vad känner ni? Vad vill ni ha mer av? Ska jag börja ta upp typ en dagens fråga i mina videos? Alltså att ni ställer frågor nere i kommentarsfältet och så plockar jag upp dem när jag väl vloggar. Eller hur tänker ni? För jag känner att jag vill interagera mer med er. Jag vill prata mer med er och jag vill få igång kommentarsfältet. Jag vill få igång att ni liksom engagerar er i videosen och inte bara tittar och sen bara, jaha, det var det, klick, kryss, hej då. Jag vill liksom att vi ska snacka mer. Och då tänker jag, dagens fråga är ju en sån konversationsöppnare eller vad man ska säga. Det känns som att det öppnar upp till kanske frågor som många av er undrar. Att någon frågar och just att du sitter och funderar bara, jag har också tänkt på det, och så tas den upp i nästkommande video. Så jag tänker att vi kan väl göra ett försök i den här videon att vi gör så att om ni har några frågor, ställ dem nedan i kommentarsfältet så plockar jag upp dem i nästa vlogg. Jag tänker att jag ska försöka vara lite duktig idag. Idag är det som sagt fredag. Jag tänker att jag ska redigera den här vloggen och förhoppningsvis kommer den upp redan imorgon. Och så tänker jag att jag vloggar igen imorgon. Jag känner bara att jag är inne i ett sånt bra vlogg-mode just nu. Att jag är så peppad på att ta med er i flytten. Jag har ju sagt som sagt att jag vet inte hur mycket jag kan ta med er på själva lägenhetsvisningarna jag kommer att gå på framöver efter sommaren. För jag har bestämt mig nu. Jag flyttar hem till min gamla lägenhet i Stockholm. Sen kommer jag bo där i cirka 2 månader innan jag börjar försäljningen av min lägenhet och även börjar titta själv. Så vi får se hur mycket jag kan plocka med er på de visningarna. Men jag vill i alla fall inkludera er i flyttarna och i... mina tankar kring det, ja men ni förstår hela grejen, jag vill bara plocka mer och därför känner jag att jag har kommit in i en sån inspirationskick just nu. Och vill helt enkelt lära känna er mer, jag vill prata mer med er och bygga den här lilla YouTube-familjen större förhoppningsvis. Sup! Hey. Mm. Har du musik? Om jag har din musik? Ja, lyssna. Du kommer bli stolt över mig.
Åh! Steps in the sand. We are laughing loud and talking. Nu har jag suttit med Fanny på en restaurang som ligger här i stan. Och vi har druckit lite vin och ätit skärkbricka som ni såg i klippet tidigare. Nu är jag på väg hem, det är fredag kväll. Imorgon ska vi ses igen. Så jag tänker att det här var allting för dagens video. Men jag vill bara säga, engagera gärna i kommentarerna nedan. Ställ gärna lite dagens frågor om ni vill ha såna frågor, att jag plockar upp dem i nästa vlogg. Jag tänker att jag ska vlogga imorgon också. Så glöm inte att göra det, glöm inte att prenumerera på kanalen och ge videon en tumme upp. Och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care, bye!